Sanchez mot Backman. Och här finns möjlighet för Goitom och målen i mål! Det är faktiskt ett självmål och det kvitterar. Helge Danielsson tar en djupledslöpning. Har med sig Bahoui, har med sig Henok, Goitom! I mål! I mål! Goitom i mål! Bara tre minuter senare, i den 42:a hade AIK vänt. Henok Goitom målskytt. Men Halmstad kom igen. Bahoui. Och här kommer jätteläget för AIK. Och det är Henok Goitom som sätter pannan till i den 31:a spelminuten. Flyttat fram i Brommapolken. Här kommer Celso Borges. Och han hittar igenom den där passning mot Henok Goitom. Och här kommer 2-0-målet. 70:e minuten. Martin Mutumba återigen vid bollen hittar Alexander Milosevic som är riktigt smart. Nickar inte den här mot mål utan hittar fram till Henok Goitom. 92:a minuten kom avgörande. Återigen passivt försvarsspel från vår sida och Henok Goitom kan ostört nicka in segermålet. Som sparkar bollen på Goitom så att den sen går in i mål. Till Bahoui igen. Inspelet kommer, här är Goitom! Ner på plan sen den 19:e minuten lyckades inte AIK:arna sätta spiken i kistan förrän det bara var några minuter kvar. Men det kom till slut. 2-1 genom Henok Goitom. Bahoui, Bahoui och returen till Goitom och det är 1-0 AIK! Goitom gör mål igen! Med väldigt mycket yta där ute på högerkanten ytterligare en gång. Kommer in i straffområdet, Nabil Bahoui in med bollen i mitten och där har vi 3-0. Återigen stora till vänster, men bollen kommer inte till Bahoui den gången. Men där har vi 2-1 för AIK. Så i den 65:e minuten så kommer kvitteringen. Det är Henok Goitom som nickar in ett inlägg från Nabil Bahoui. Och i matchens slutminuter så kommer så ledningsmålet. Henok Goitom håller sig fram igen. Frispelad av Sam Lundholm kan han enkelt lägga in 2-1 inför jublande AIK-fans. Och visst skulle det bli hattrick för Goitom. Här framspelas han av Celso Borges och hattricket är fullbordat 3-1 till AIK. Löpningar in i straffområdet. Ja, nu får ÖSK samla sig. Det kommer en boll i alla fall. Och här är Goitom och där är reduceringen för AIK. Och nu har de något att gå efter ett halmstöd. Ja, det är bra. Och det är 1-0. Där kommer målet. Henok Goitom gör mål. AIK tar ledningen i den 74. Och så ett riktigt vackert mål. Ibrahim Moro med en smekande passning till Henok Goitom som gör allt rätt. Så enkelt. Så svårt. Fori. Här kommer Goitom! Så är det. Det kan vi vara säkra på. Titta på Henok Goitom och han håller bort sin försvarare. Och gör 2-0. Goitom 2-0. Goitom igen. 4-0. Goitom chippar in 4-0. Goitom som har gått ut på högerkanten tar sig förbi Bantan. Inlägget är bra mot den främre stolpen. Och det är 1-0. Henok Goitom efter den där skarvningen. AIK tar ledningen. Bangura letar efter Henok Goitom som får med sig den här bollen. Henok Goitom var jätteräddig med Goitom! Fullföljer och gör 1-0 AIK! Blomberg lägger den. Mycket folk framför mål. Hedvall överspelad. Och chans för AIK! Henok Goitom gör 2-1! Goitom snor bollen. Björnqvist för långt petat. Goitom! Fåri kommer förbi Hammarby-fältet här och ger bollen till Goitom och Brusta och Goitom! Vilket mål! Vilket mål! Bollen inför Bangura, Lundholm. Här är Hauksson som får fram bollen till Lundholm och här titta på Henok Goitom!
in framför mål. Och Goitom gör 3-2. Han brustar för AIK. Nu jagar man ett fjärde mål i matchen. Och Goitom gör det. Henok Goitom mål igen. Mangura. Mangura som hittar Hauksson. Hauksons boll studsar fram till Goitom. 3-0. Framme vid straffområdes linje nu och han hittar in mot Goitom som gör mål igen. Nästa hörna som Narin inte får tag på och då kan Mangura pricka stolpen och returen går i mål. Henok Goitom igen. Henok Goitom igen. Ațfață gândacă, Mangura, de Pizzach, Ishizaki, Arțlis Pohanțum, iar gol. Bațfum e așivă 29. Ortsacția e standardă. Եվ այսպես Կասուլիչը, Գոյտոմ, շատ հստակ. Շատ հստակ, 83-րդ րոպե, 2. Հանսոն ու Պաուլ Պալսոն, սում լեգը բոլը թե Գոյտոմ, սում իր գոլ! Henok Goitom-ը, ինչ անում Գևոր Քոմանիսյանը, և գնդակը հայտնվում է Շիրակի դարպասում 14-րդ րոպեին. Hedlund för Elfsborg som hade det jätteläget i början av matchen. Så blev det inte och istället Banguras inka fotbollen i AIK-tröjan fram till 3-0. Mer Goitom och... Gör det bra till Pereira som matar inlägg mot Goitom och det är 2-0 AIK! AIK hemmalag mot AIK. Ekerö som... Det kommer lång lobb från AIK Goitom som lobbar in mål! Här kommer AIK möjlighet och då kommer 2-0! Det kommer 2-0 och det är Henok Goitom! Kommer där, han har med sig Goitom. Goitoms första touch i ljushuvuden! Och han gör mål! Han leder skytteligan och han är hur bra som helst! Som den till exempel. Oj, vilken boll till Blomberg. Vad händer i mitten? Goitom vill ha den. Här kommer Goitom! Och så kommer 1-0 för AIK! Och det där blir farligt där inne därför att Goitom kommer! Här släpper tillbaka fint mot Bangura som lyfter in bra också. Där är Goitom i mål! Det är utjämnat för AIK. Det är Henok Goitom som gör målet. Fartpassning in mot Ishizaki. Skottet kan komma. Stefan Ishizaki laddar. Här kommer returen. Goitom i mål! 1-0 AIK. Som blev in perfekt där och skickar en boll för Henok Goitom som är igenom här. Goitom helt ren. Skjuter i mål! För Saletros. Markan är bröstad ner. Goitom gör mål! Goitom gör mål! AIK har en målchans. Kåre räddar. Bas är inte över än. Och där är det självmål väl. Eledik. Som är hörnan. Och nick i mål! Det är 4-0 AIK. Och Henok Goitom hittar rätt. Spel klara till idag. Här kommer Goitom nu för AIK. Och han gör 1-0. Henok Goitom överlistar Kyriakis. Dahlin får vända tillbaka. Nabil Bahoui med inlägget för 1-0 AIK från Henok Goitom i den 12:e minuten. Sen Nabil Bahoui varit före Dahlin på bollen. Bahoui. Ja, det är bra. Så kommer lyftningen in mot Henok Goitom som utjämnar för AIK. Stark här, Sundgren med bra fart in i straffområdet. Sundgren in mot Henok Goitom som skjuter i mål. Och då har vi 4-1 och de gör ju snygg. AIK ska via den här straffen kunna göra 3-1. Henok Goitom i mål.
tillbaka säger Johansson. Ja, ni hör ju den toppar handflatan. Men den letar sin bollen i mål. Han har Goitom med sig. Här kommer fler spelare. Daniel Sundgren ute till höger. Då har löpning av Henok Goitom som är igenom. Henok Goitom! 1-0 AIK! Sundgren lyfter in mot Goitom som nickar i mål. Jo då. Henok Goitom 1-0 för AIK i den 45:e matchminuten. Solo här. Når fram till Goitom som är på rätt sida. Och det är mål igen, Henok Goitom. Det är inte offside, det är 2-0 för AIK. Vi har en tvåmålsskytt på Grimsta ikväll. Sundgren tittar upp för in bollen mot Goitom. Som klackar bollen, Goitom igen. Och då är det 2-0 AIK. Han får sin... 35:e matchminuten, Henok Goitom ifrån straffpunkten mot Abrahamsson. AIK leder 2-0. Han har Henok Goitom med sig, eller Nossi sätter fart. Ja, det går undan. Henok Goitom skjuter! I mål! Och det är 2-0 genom mästermålskytten Henok Goitom. Nödvändiga målet för att gå vidare i cupspelet. Engström når högst. Lindqvist med volleyträffen. Ja, det blir till en passning och den är Goitom och nickar i mål. Henok Goitom, 1-0 AIK. Torsson. Här då Goitom, går vänster, går höger, går han mot mål och i mål. Ja, det gör han. Tänk så länge han har väntat. Nu ska vi se vad Rasmus Lindqvist tittar på. Oh. Goitom i mål! Henok Goitom gör 1-0. Saletros. Goitom! Och mål! Det är ketchup-effekt för Henok Goitom! Inga mål! Vi dojeli tudi u sredini terena. So potem Švedi prišli do izenačenja s prve prave akcije. Larsson je lepo podal na polovicu Maribora. Goitom pa zaključio mimo. Lundström. Som lyfter bollen. Och det är nick i mål! Och det är ingen offside. Det är 2-0. Lyckas få in den i den där ytan. Här kommer en nick. Oh, han får säcka ut och returen i mål. AIK kvitterar. Henok Goitom från nära håll. Återigen Lundström som levererar boll. Den här gången till Dimitriadis. Det är Sigtorsson och det är Henok Goitom. Det är 1-0 AIK. Nej. Sebastian Larsson med ett lysande inlägg till Henok Goitom. Och det är stolpin. AIK leder 1-0. Lunossi. Fram den här bollen till Karol Metz. Metz mot Goitom. Goitom i läge för skott. Och drar iväg den där i mål också. Henok Goitom stänger. Inspelet är bra! Och titta! Vem som gör mål? Såklart är det lagkaptenen. Perfekt för Sigtorsson. Och då räddar Brattberg. Returen. Vem gör målen? Jo, det gör lagkaptenen. Henok Goitom. Ja, titta den lilla touchen och så tar Goitom och gör som han vill. Han leker fotboll. Mot Goitom. Nej, men titta Erik! Ja, men va? Det är bara lite. Bahoui till Larsson. Och där är Goitom! Henok Goitom 2-1 AIK. Larsson går mot den bortre delen. Och här är det mål! Det är 2-2. Abraham lyfter och här är Goitom i huvudet. Och nu kommer faktiskt reduceringen. Nu kommer reduceringen i 80. Kommer lyftningen mot den bortre ytan. Rashidi ner på ett mot Larsson och Goitom i mål! Kolla Goitom. Ja, den där passningen från Haugård är ju riktigt bra. Och Lukic missar bollen. Goitom hinner inte dit i tid. Jo, det gör han. Vilken fin touch. Och där är Goitom och får in bollen i mål. Han får det. Henok Goitom. Och här starvar Ali Keita och då bjuds ju AIK på läget. Och Goitom placerar in 2-0 AIK. Fint gjort av Rogic som hoppar över.
lämnar plats för bollen att komma till Enoch Goitom som pressar på utifrån och gör 2-0 för AIK och måltorkan är över. Bort mot Goitom som gör mål för AIK. Enoch Goitom, han gjorde mål senast. Då gjorde han det med sina gyllene skor. Nu gör han det med huvudet. Tunnsått med AIK att sikta på för ring. Försöker bryta sig fram och trä in den här bollen lågt för Enoch Goitom! Här kommer Rogic nu. Rogic in mot Goitom! Enoch Goitom 1-0 AIK. Och det är Filip Rogic. Han såg det där tidigt och så in mot Goitom som nickar. Och vilken underbar boll. Och så sitter returen i mål Henok Goitom. Här lysande spel från AIK här på högerkanten. En lång löpning, en liten tuppa. Och ett lustig. Och här kommer Goitom. Och Goitom. Ja, han sätter bollen! Henok Goitom får in den där på något sätt. Han ser in i mitten, Stefanelli. Här kommer inlägget och här är Goitom för 1-0 AIK. Henok Goitom ger borta laget ledningen. Läget som han testade skott i första halvlek, då i muren. Här kommer ett inlägg mot sig. Och där är målet i mål! Där är Henok Goitom! Där är tävlingsmål 100 för Henok Goitom! Det där är helt overkligt att han får sätta dit sitt 100:e mål i den här matchen. Alltså, vilka känslor som går igenom den där kroppen nu och som fantastisk person som får avsluta på det här sättet. Det är bara otroligt kul. Alltså, det är, ja, vilket inlägg det är också från Sebastian Larsson igen med den höger foten och så helt omarkerad Goitom.